jävlar, han var på 2-3 gånger, vet du. Och den är fin. En fin abborre, en jättefin abborre. Hejsan allihopa! Ja, välkommen till ett nytt avsnitt av Sporting TV. Det gick lite fort här till morgonen och vi har redan haft på ett nöjhjärta och haft kontakt och Jonas meldde på en hjärta direkt. Så, men idag fiskar vi med grabbarna här, Jonas och Magnus fra Team CVC. Ja. Vi ska se om vi kan dra lite abborre och kanske nogle hjärta. Hjärta har vi redan fått, så det är en bra start. Mm. Och vi är redo, så jag hoppas ni också är redo. Nu kör vi på lite. Og vi har den store æren og fornøjelsen at få fiske med nyheden her. Hvad har du her, Jonas? Ja, for jer som ikke forstår danska, så kan jeg oversætte her lidt grann. Altså, vi har lidt nyheder med os, som kommer komme ud i butik typ i morgen. Eller ja, når ni ser det her, så kommer det finnas i butik. Pig Hula heter den. Det er som et chatterbait som vi har tagit fram, som funkar väldigt, väldigt, väldigt bra. Och sen har vi lite mer godbitar. Var har vi dem? Vi har en här ett underspin. Ja, pig underspin. Pig underspin. Ja. Det innebär ju att bladet sitter på undersidan här. Och så har man samma kjol som man har på både chatterbaits och bladed jigs och brush jigs. Men man har det här bladet runt in så vibrerar. Nu ska vi testa idag. Ja. Kom i 6 stycken olika färger och 2 storlekar, 10 och 14 gram. Ja. Suveräna beten. Det blir bra det här. Nu tar vi dem. Ja. Ja. För fan. Nej. Inte Sverige i nationella TV. Nej. Kör nu, gubbar. Ja. Jag hade ett stånk här nere. Ja. Stånka på nu. Oh. Den är stor. Han är jättefin. Den är stor! Oh, det är en bamse. Det är en tank! Det är en tank! 0... Ja, 48. Nej, kolla underläppen. Ja, nej, 49. 49 centimeter abborre. Grattis, Jonas. Tack du. Lägg den. Det där var skönt. Andra stoppet för dagen. Så klipper en stor abborre på. Den var 49 cm lång och vägde 16,30. På, och den hög på det här. Hula pig. Ja, pig hula, ett chatterbait. Med en liten... En piglet i motor oil. Motor oil pepper heter den. Nu ska vi ta en till och se om det är det här de vill ha. Ni får ingenting där borta, grabbar, eller? Det kommer. Lugna dig nu. Du ska inte vara så uppsiktig. Nej. Nej, men jag tänkte ibland är de så färgstyrda så det kan vara det här som gäller. Det kan vara så. Nu tar vi en till. Den högg precis längst in i utkast. Oj, bra kast. Mr. Blocke. Vi skiter i vinkel. Ja, vi tar dem rätt in ändå. Ja, han högg precis rakt mot stenarna där, längst ut i kastet, bara tonk, tonk. Två gånger. Jag såg hugget. Ja, tre nej. Gånger. Ja. Högg han. Två gånger först och då slukade han piglet. Han får den på botten när du kom in. Ja, den fanns inte kvar. Fasen vad hett. Stenhårda hockey. Abborrfiske är helt fantastiskt. Fan, är de små? Det finns inga stora, vet du. Men om de små går ut här så blir de mat åt dem där. Men vilket hugg! Ja, det är så. Ja. Vänta en månad till så ska ni få se. Ja, det där var. Uff. Det var som någon slängde en basketboll på linan. Eller ett bowlingklot bara. Tung.
Kan du sjunga Danmarks nationalsång? Ja, kan jag nog. Eller har du varit borta från Danmark för länge? Jag har bott mer än hela mitt liv i Sverige nog faktiskt. Ja, och du pratar fortfarande inte någon svenska? Nej. Han pratar ju inte danska. Nej, du pratar heller. Inte danska heller. Fan, pratar danska. Förstår du inte ett skit när du kommer över till öarna där? Åh, oh, för fan! Gick det av? Nej. Så säger Bengt när han åker över till de danska kunderna. Nej, jag pratar ju danska, jag förstår, sa han. Ja. Förstår ju ett skit. Nej, jag kom till en, sa han. Då fick vi jävla ta allt på engelska. Ja, de har ju dialekter också i Danmark. Väldigt grov danska på en del ställen. Absolut. Det är som du tar Rilleruda och sen en uppe från Kiruna. De förstår inte vad han... Nej. Och Rilleruda, han har ju... Rilleruda, han har det bredaste skånska. Ja. Till och med min fru har svårt att förstå det. Hon är tolk. Nej. Loss halvdanskar är de. Ja. Men det som är kul när du gör ut det är en glad jävel. Han är alltid glad. Ja. Eller ingen roll. Jag känner ingen som skrattar och galvar så mycket som du gör ut. Nej. Det är den roligaste killen det finns. Det är en trevlig prick det. Ja, det är riktigt glad. Tror ni att de har hittat fisken där borta? Ja. Som Dejans knäskål. Ja, det var helvete vad den såg ut. Det såg ut som en flygolycka. Ja, roligt är det nog inte för. Disney sa att vi skulle fiska i en skål här borta som var 3,5 meter i diameter. Ja. Och den skålen är lika stor som Dejans knäskål. Ja, det är så bedrövande ut. Ja. Nej, så vi ställde in. Vi får ta och filma sen någon längre fram. Ja. Han ville ju så gärna. Han var ju otroligt ledsen. Ja, Dejan är rolig. Han har sin idag. Han har sin stund. Ja, men det har alla. Jag tycker det bästa var när ni kom med din nya båt. Han ska... Och köra rakt över grunden till Timmernabbe. Ja, det hamnade med båt. Jag bara... Fy fan! Jag bara, vad fan gör de? Dejan har varit där 1000 gånger. Det finns ett grund man kan köra på. Ur kurs. Ja, det var ju extra imponerat. Det ska jag väl lära sig. Nej, kan vi det här nu, gubbar, eller? Ja, vi ska bara talonera upp en liten bit och sen köra ner igen. Ja. Satan, med ger man fjärrkontroll. Eller trycker upp den. Trycker upp den. Känner mig fiske, det är lite... Nej, jävlar, jag brände den. De är här. Han tog säkert jiggen. Jag tycker det är väldigt, väldigt bra med chatterbait. Ja, jag har fiskat det i många år, tagit hem på USA för många, många år sedan. Innan de flesta folk vet vad det är. Speciellt om man har med någon som är ganska nybörjare, eller barn och ungdom, eller man har med tjejen som inte är så van med att fiska. Ger man dem ett chatterbait i näven. Det är bara kasta. Kan fiska. Det är bara kasta och vela, kasta och vela. Alla fiskarna tar det. No. Ja, det är ljus, abborre, regnbåge. Det bara smäller i bitarna. Amen. Så det är ett tacksam bete. Speciellt om man har med ungdomar och någon som inte är så van med fisket. Så det är, man ska ha ett gäng sådana i sina lådor. Absolut. Chatterbait, sister shit. Sen får man alltid en favorit i färg. Men jag tror inte... Vissa dagar kan färgen ha stor betydelse, men det är den här vibrationen de går på. Ja. Det är någonting som flyger förbi dem väldigt, väldigt snabbt.
och så poffar till i gräset så det dammar och... Ja, men de får ju ingen bottennapp heller väl, det, men nej. Snätta av gräset, skeden skär ju av gräset om det är gräs. Och ofta om man fiskar i mycket gräs och du känner att du får gräs på och rycker till, ofta då kommer huggen. Ja, den här färgen som jag har på nu, Fire Tiger, den skulle jag inte fiska med i mina klarvattensjöar hemma. Det känns lite, den är lite för skrikig. Men här är det också klart i vattnet och det gillar de. Ja. Det gillar de Fire Tiger, men... Det är något som du säger, färgen spelar ingen roll. Nej, jag tror den spelar mer roll för ditt öga än vad den gör för fisken. Ja. Sen får du alltid favoriter, så är det ju. Jag gillar att byta efter väderförhållande. Jag skulle... När det blir liksom mer muligt, när det är soligt vill jag gärna ha de här glada färgerna här. Och mulet sätter du på en mörkare färg? Ja, jag gjorde det igår. Ja. Där hade vi ju riktigt mulet, satt på en på kvällen och så satte jag på en mörk färg och så smalt det ju direkt. Ja. Tredje kastet så fick jag en fin. Ja, färgerna triggar nog också, såklart. Man ska vara sugna. Sen, jag gillar att färgmatcha. Alltså, chatterbaitet ska matcha jiggen, eller jiggen ska matcha chatterbaitet. Mm. Antingen skapa kontrast, sätta en svart jigg på en vit kjol. Mm. Eller så sätter man något som matchar en vit jigg på en vit kjol. Eller en svart jigg på en svart kjol. Bara det matchar och ser bra ut. Gud vad de går fint de här. Riktigt fint går de. De får vibrationsskador i händerna. De är helt sprillans nya. De har knappt ramt marken innan de landade. Vad sa de landade i Sverige igår? Igår. Så de kommer komma ut i butikerna nu. Ja, när ni tittare ser det här så kommer det finnas i butikerna att handla. Det är liksom premiärernas premiärfiske. Ja. Men vi har ju fiskat med de här innan. Så det här är ju prototyperna vi har och vi vet inte om de fångar fisk. Det är riktigt trevliga beten. Det är så det är sommarfiske med chatterbaits och spinnerbaits och underspinner och sånt. Det finns ju ingenting roligare. Far och fläkt till vad smäller i bitarna. Det är sådana stenhårda hugg som man tror det är gädda varenda gång. Du kan ju inte fiska dem för snabbt heller. Det är bara tokvevat. Ju varmare vatten desto fortare ska du veva. Vad har vi i vattnet nu, Lisa? Hörde du att det är 17 grader. Oj, blir det bada sen? Det är fan badtemperatur snart. En tvåa så hoppar jag i. Gör du det? Ja då. Alla dagar i veckan. Naken. Naken? Ja. Jag vet fan om tittarna skulle uppskatta dig. Men... en sexy body. De gjorde ju en stor undersökning i USA bland alla strandtjejer. De ville dad butt. Så vill du ha six pack eller dad butt? De flesta vill ju ha dad butt. Ja. Då vill jag ha lite gubbmage. Dad butt som det heter på amerikanska. De flesta de frågade, det var ju över 80%, de ville ha dad butt. De vill inte ha six pack för de killarna. De prövar för hårt, det var osexigt tyckte de. Då ligger vi bra till alla tre. Ja, det blir ju kings of that point. Och Stefan, nu är vi på en ny spot. Det här är din bästa spot va, Disney? Ja, här ska vi försöka... Lura någon, för här har vi tagit mycket fisk. Det är riktigt honey hole det här. Ja. Det är sånt jäkla... Just det, waypoint hit kommer i kommentarsfältet nedanför här sen. Så alla hittar hit sen. Ja, absolut. Mm. Det är populärt och välkommet, så det är inga problem. Jajamän, det är bara fisk. Här döljer vi ingenting. Nej. Välkommen till Småland. Nej, det är bara att skicka PM om ni vill ha koordinaterna. Ni ser hur bra den nappar just nu. Men det brukar aldrig vara någon dödperiod så här mitt på dagen. Jo, det är då vi ska grilla korv. Korv är gott. Korv är jättegott. Mycket korv är mycket gott. Mm.
Man blir vad man äter, säger de. Och äter man mycket korv borde man bli lång och smal. Men det blir man ju inte. Nej. Det är tvärtom. Ja. Ställer man inte hit? Pizza, då borde man bli platt. Liksom. Få platt mage. Liksom. Men det är... Och pannkakor. Jag har försökt allting, men det hjälper inte. Ja, det går inte. Nej. Det är fusk. Jag håller mig ifrån rund mat. Fast det hjälper inte. Man blir rund ändå. Wienerbröd är också platta. Wienerbröd, det är grejer det. Ja. Det var länge sedan jag ätit wienerbröd. Asså? Ja. Varför då? Jag vet inte. Nej. Är det gott? Mm. Jag tror jag har en följare nu. Alltså. Nej, det har jag inte. Men om vi pratar lite om abborrfisket här nere i skärgården, Magnus. Ja. Vad ska man tänka på? Vad är det viktigaste när man ska leta rätt på dem? Hitta på sommar. Framförallt hitta mycket gräs. Mm. Kolasnöre som jag säger. Hittar du kolasnöre så hittar du abborre. Ja, just det. Vadå kolasnöre? Men de ser ut som långa ålar liksom. Nudlar ser det ut som. Precis. Ja. Snabbnudlar. Där står abborre. De gillar sån eller vad? Jajamän. Äter de det eller vad varför gillar de det? De gillar att stå i det. Jaha. Ja. Oftast fiskar jag abborren mellan 3 och 4 meter sommartid. Mm. Över högt gräs. Och på de här chatterbaiten som man fiskar, de fiskar man ju 1,5-2 meter under ytan. Och abborren stiger ju på dem liksom. Mm. Då ska man gärna fiska väldigt snabbt här ute också. Ju varmare i vattnet desto snabbare. Ja. Ju kallare i vattnet desto saktare. Mm. Men då är det... När det är kallt så är det jigg som gäller. Ja, eller jerkbait. Ja, just det. Inquisto och bold. Cold, den har jag haft fruktansvärt bra fiske på. Ja, när vi var nere i vintras då hade vi magiskt fiske på de där jerkarna. Då snaskade det. Ja. Det var snask, snask och sen bonk. Jag tog ett längdpeber där i februari på bold. Mm. Det är kul att fiska i jerkbait. Ja, absolut. Det är, att fiska i det är fantastiskt roligt. Ja, det blir såna fruktansvärda hugg. Ja. Och jag tycker att abborrarna kämpar ju lika hårt i varmt vatten som i kallt. Lite tvärtom, i kallt som i varmt. Då går det stöter och stonkar. Ja. Nej. Här har vi. Där har vi ålgräs. Här har vi kolasnöre. Det här är kolasnöre. Det ser jag. Ja, det är klart. Hittar man detta på sommaren så hittar man abborren. Mm. Då är vi på rätt plats nu alltså. Ja. Nu ska de bara klappa på med. Kan du säga det till abborrarna också? Ja. Du har en liten ett som går ut där. Ja. Du når nästan bort dit. Dit ska vi. Jag har släppt. Ankat har du släppt ju. Har det? Ja. Ja, det har det, men det är nog bra. Det är för långt nu. Ja, det är jättebra. Mm. Här står jag med ett av våra nya eller en av våra nya spömodeller i nya Instinct Reloaded-serien. Just det här spöet heter Perch Versatile. Det är 7,4 långt, 7,4 fot långt och har en kastvikt upp till 25 gram. Och versatile, det betyder ju mångsidigt. Det här kan man ha till allt fiske. Du kan fiska chatterbaits och jiggar och crankbaits, allt liksom. Allt fiske till abborre funkar det här spöet till. Det har en väldigt, väldigt bra ryggrad så du krokar fisken bra. Det finns även andra spön i serien som ni kan kolla på våran hemsida. Om ni vill kan ni gå in cvcab.com. Den är under uppdatering nu. Det kommer snart en uppdaterad version.
Riktigt trevliga spön. Finns i haspel och multi och för gädda och abborre. Riktigt trevligt. Checka in dem. Det hade varit kul. Åh, där högg en! Där högg en! Där sitter det! Ja, jag har en! De är ju här. Åh, vad han stonkar. Är det tank? Ja, det här är tank. Det är tank time, dansken! Det är tank time. King Kong time. Jävlar vad han stonkar. Vad håller han på med? Är det stor? Snacka inte upp fisken. Åh, oh, vad skönt det här spöet. Det är första fisken jag tar på det här spöet. Ja, det är på. Riktigt nice. Oh, han bara... Helt fantastisk. Ja, den är fin. Den är fin. Ja, det är tank. Den släppte fint här om du tar... Ja, typ. Oh, det är en fin abborre. Ta chatterbaitet, så jag. Ja, det är en fin abborre. Det är fler utåt till hugg då. Ja, men tar du och håll i och... Fiska nu, gubbar. Filma lite det där så ska vi nog ta någon till här. Ja, oh, vilken fin fisk. De gillar den här vindkanten. Ja, sa jag det. Den är inte lika stor som den förra, men den är nog 45 centimeter. Kolla vilken fin fisk. Så här ska den se ut. Det här är abborrfiske. Nu får den här simma tillbaka. Igen. Ja, här var det lite vind. Ja. Är det bra eller dåligt? Det är nog bra. Det tror du? Ja, det tror jag. Det för ju med sig en massa grejer åt dem. Det rör upp lite mälo och skit på botten. Mm. Ja, det här är ett av dina favoritspots. Eller spots, märker du Mange? Ja. Mange, tack. Nej, jag har hört rykte om att det finns stora fiskar här. Jaha, okej. Okay. Det får du prata med dansken då. Hur var det, dansken? Du sa att du hade fått nytt PB här, va? Ja, det är möjligt. Det kommer inte ihåg. Nej, det är lätt att glömma sånt där. Ja. Det är de som blir som jag då. De slipper konst. Det går snabbt bort. Ja. Har du dosan Disney eller? Ja, vad ska du göra? Jag tänkte komma närmare. Ja? Komma närmare, vi är på 5 meter nästan. Som jag använder till det här fisket. En jävligt bra håv och lätt och smidig att vika ihop. Ut, teleskopisk skaft. Funkar skitbra den här håven. Kolla in där. Härligt. Ska vi ankra eller? Ja, gör vad fan ni vill, men någon kan ju ta upp håven i alla fall. Det kan jag göra. Oh! Härligt, den här var fin med. Och den! Du får en sån. Så, varsågod. Jag trycker ner tallon. Pig! Bandula, spinna, hula, mula, hula, bandula. Pig, hula, chatterbait. Pig, hula, chatterbait. Med pigs tail. Galet bra. Motorvarv. Missa inte det här. Suveränt. Då tar vi en till. Vad var han, 44 lång eller? Ja, typ. 44, 45. Något sånt. Ja, fin abborre. En super sommarabborre. En tank. En tank. De är så fruktansvärt fina här i färgerna.
är så hårda hugg alltså, så det är... Man tror spöet ska åka ur handen. Vad kul! Mycket roligt! Mycket roligt! Kolla! Det är helt sinnessjukt, vet du! Mysbitigt fisk här, så jag har sällan sett något liknande. Jag fiskar alltid med Arbosrull, och det har jag gjort nu i stort sett alla tävlingar i... Ja. Jag har Henke för alltid, eftersom han alltid är med oss på den här först. Och sen har jag CNV-bait på alla nätgrejerna. Mm. Och sen har jag Molix. Molix är sponsor på allt vad det heter topboard-bapen, det är Molix. Mm-hmm. Det är väl dumt kan man säga, tre som jag har gjort 100% klar med än så länge. Ja, just det. Jag har ju... Jag ska ju ha... Och så har jag finnarna, Finn Custom. Han har spinnerbait och chatterbait. Finn Custom Bladed Jigs. Där har jag en. Jag har den. Jag har got one. Härligt. På jerk. På jerk, jajamän. Strike, bleeding smält. A212. A212. Ni är skadade, men ni vill att färgkombinationen heter. Den var inte så stor den där var. Men jag fick ja, den. Den var fin. Jo, den var jättefin. Minst idag, men den var jävla. Den är jättefin. Ja, vi får... Säg inte så mycket, va? Vi nöter på en stund till, sen skickar vi hem Gandalf. Då kanske ni får lite... Kom hem och jobba lite. Ja, det blir... Jag ska bara försöka få loss den här. Varför pratar jag danska för? Du kan ju inte prata. Nej, för helvete. Nej, för helvete. Du blir vare som jag. Naja. Du blir vare som jag. Du pratar. Hoppå, jag vill bli som du. Badabidupidu, se ut som du. Vär som du. Det vill jag verkligen inte, dansken. Är du klar på min? Nej. Tänk dig vara 56 år och är så snygg som jag. Ja, Jonas. Tänk på hur du ser ut när du är 56. Ah, fy fan. Ja, ja, ja. 10-15 år och lika gammal som jag. Det ser ut som 150 år. Håkan. Vad fan sa han? Ja, men det fula har roligare. Det är tur att inte alla är lika snygga som du. Bleeding smält. Fin liten gynnare. Åh, oh, där är jag hugg! Nu får den här gå tillbaka. Det här blir ingen slow-mo. Nej, nu får han gå. Hej då! Det var Jonas release. Han är sämst. Ja, men det är... Ja, hugg ska här ute, tillbaka danske. Fort. Det är bra. Jaha. Fiske på dig, gubba. Det är så bra. Så. Jag är så nöjd att få titta på era fiskar. Ja, ja. Det... Jag är inte dumt läsning, ska du veta. Den där var helt... Han... Jäklar vad han tjongar i. Jaha, så du vill bli lika snygg som jag då, Jonas. Det är nej, det vill jag inte. Är det fint din fru att gå igång på mig när du ser det? Tänk om du ska vara lika snygg som han danskar. Ja, ja. Sport i TV, är det hon säger när hon ser och tittar fisk på TV på en fredag. Tänk om du är lika snygg som danskar. Det blir fint, Magnus. Ja, nu har vi tagit en break. Vi har åkt in och ska grilla lite korvar här. Jag behöver ett lunchbreak. Det är alltid kött att få grilla lite feta korvar. Och sen blir vi av med Gandalf här. Ja, Gandalf has left the building. Jonas ska åka hem över. Han ska på butiksdemo i morgon hos en kollega i branschen till oss. Ja. Så han kan inte vara med på eftermiddagen. Nej, ni får köra själva. Ja, det löser. Men nu får ni fan gaska upp och ta lite fisk också. Ja. Vi ska göra så gott vi kan. Ja, du har fått den. Ja. Och du ska ju kröna dagen med jättebjässen. Jag är rätt så nöjd, kan jag säga. Ja. Så det är bra. Men det är klart, kommer det in så tar jag den. Ja, så klart. Jag är inte den som tackar nej. De stora hugger på kvällen. Ja, det hade vi gjort i andra dagen. Så det kan man bara hoppas på. Ja. Men stort tack för att jag fick vara med. Ja, fan vad kul. Det var skitkul. Skitkul. Och ja, alltid kul att ses. Det blir flera gånger. Ja, ja, ja. Absolut. Det blir bra. Vilken fin eld du har gjort. Ja, jag är grym på det. Mm. Det är så. Ja.
Ja. Nej, men lyckat skitfiske. Ja. Tack ikväll. Så hoppas jag får se på någon fin bild på en jätteborre. Ja, det kommer. Mm. Det är bra. Det är bra grejer att fiska med. Ja, ja. Pigg hula Kätterberg. That's the shit. That's the shit. Tyvärr så blir det en gädda. Gädda? Ja. Spot. Det här fisket är ju lite running and gunning. Fiskar mycket vatten, täcker mycket vatten. Kastar, väver, kör mycket spots hela tiden. Till slut så hittar man fisk. Och när man hittar fisken så smäller det oftast ganska snabbt. Så det är nytt spot, det är lite möjligt nu. Så jag får se om det gör någon förändring. Lite vind har vi fått med. Lite vind har vi fått med också. Det är nog inte fel. Det är ingen nackdel. Är det här abborre så är den stor. Det ser ut som en gädda. Ah, det måste vara en gädda. Måste vara en gädda, men är det här abborre så är den stor. Nej, det är en gädda. Nej, gädda. Fan med. Oh. Aj, aj, aj. Det smäller på i biten. Aj, aj, aj. Oj, TV-dans. Helt galen den här, såg jag. Tack för det. Quick release. Boom, boom. Chop, chop, chop. Chop, chop. Hula bandula. Hula. Fiskar jädra också. Pig hula. Pig hula bandula. Bandula lula. Båda abborrarna jädrarna gillar den där. Åh, jag är inte helt hundra än. Det känns ju borre, den har inte kommit upp till ytan än. Så jag tror inte den jädra. Jag får se. Det kan vara jädra också, jag är inte säker. Det känns som om det är en stor abborre. Det är stor. Det är en tank. Det är en tank. Boom! En fantastisk, fantastisk abborre. Bra stor, jag vet hur stor kan den vara. 46, 47, 48 ish däromkring. Jag skissar på en mellan 1500 och 1700 gram. En riktig, riktig sommartank. Jättekul. Vi håller på att testa nya beten. Får se, vi ser. Här har det deras underspin. Jag vet inte vad den heter. Mer en hula, pigtail hula. Pig hula underspin. Pig hula underspin. Det är som ett chatterbait egentligen. Fast istället för att skeden framme så har man en spinnersked under magen. Vi kan fiska rakt igenom gräset och här kör vi en pigster. Piglet. Piglet, förlåt. En piglet som trailer. En blöd puss. Vill du ha en liten snabb längd på den? Ja, det kan vi ta. Den här var fin. Va? Kolla. Kolla vilka färger de är i. Så otroligt snygga. Va? 48. 48 riksdaler. Är du med? Ja. Ah, det är galet. Ah, vilken fisk. Man kan ju inte bli glad när man får se sådana otroligt, otroligt vackra fiskar. Kolla munnen på den. Kolla munnen. Inte en repa. Kolla här.
förmodligen aldrig någonsin vet kroken för. Helt otroligt, sån här stor abborre, den allra fint krok. Ja, helt ren, inte ett märke. Magisk. Han håller på att äta upp sig igen. Bra runt om buken. Det är hälsosamma fiskar det här. Det är resultatet där man stänger flera månader på kusten så de får leka i fred. Det är att man får sådana otroligt fina fiskar. Ja, jag sitter i det. Är det abborre? Ja, jag tror det är abborre. Det känns så. Jag tror inte den är så stor dock. Nej, den är liten. En liten. En liten squilly wink. Nej, ja. Det kan inte vara stora allihopa, eller hur? Ibland måste det komma någon som är lite mindre också. Det kan inte bara vara tanks. Det ska finnas små som ska växa sig till att bli stora. Så det är vi ingen ledsen för. Vi tar dem allihopa, det är kul det. Ska det helst hjälpa eller? Nej, han har satt sig runt kroken här bara. Ja, han sitter fast i det, går igenom nätet eller sånt. Ja. Och det är jobbigt när det är sådär. Man kan inte annan bli lycklig. Det är ju fantastiskt. Sommarfiske, chatterbaits, underspin, spinnerbaits. Bara kasta tokvive genom gräset, ripper dem bara. Det bara smackar i bitarna. Åh, jag älskar det här fisket. Det är så fantastiskt roligt. Det här var nu absolut dagens minste. Det var lillen en. Lille en. Det är en lille en som vi säger på danska. Man tar en snaps eller en gammal dansk. En lille en. Men få sen tillbaka. Hej då! Borta! Tar vi en till. Då tar vi en till. Det är bättre. Det är bättre. Ja, det är bättre. Ska vi vinna här? Lugna fok, jag vill vinna. Det är en fin abborre. En fin abborre? Det här är en jättefin abborre. Okej. Okay. Är det tankvarning? Ja, det är tank. Det här är tank. Det här är tank alla dagar i veckan. Vi gillar tanks. Tanks gillar vi jättemycket. Sommart... Åh, oh, det här är en fin. Ja då! Ja, fin. Mycket fin. Ja, mycket, mycket fin. Och nu släppte han med. Nu släppte han. Det är... Pigg hula chatterbait. Jag säger bara... That's the shit. Ja, det är det faktiskt. Åh, vacker. Där kollar färgerna på den här. Ja. Det är helt magisk. Kolla fin. Ja, det är så snyggt så det är inte klokt. Kolla hur knallorange fina. Det ser ut som en glasstrut. Den bara slickar i sig. Ja, det är magisk. Vilka fiskar. Släpper vi tillbaka där? Ja, det är för... Det finns fler var de kommer ifrån. Hej då! Fan, det kör det här gubben. Det här är grymt det här. Det är ingen dålig abborre. Det är ingen dålig abborre. Den är fin den. Jävligt fin. Ja, oh, den är fin. Visa upp den för kamerat. Kolla. Woo, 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 woo. Det kör. Jag säger bara, han har inte testat Lisa Rex till chatterbaitfisket. Då har ni missat något. Det här, det är kanongrejer. Eller hur, gubben? Absolut, det är bra grejer. Havets riddare. Får gå tillbaka här nu. Det här är det grejer. Det bara smackar. Vad är det som händer, gubbe? Vad händer det? Det är helt sanslöst. Detta är en perchbag. BFT. Med ett topplock. Där man kan använda till våg, måttbrand, beten, jiggskalla, lite lösplock. Som man kan plocka ut. Sen har vi lådor. Där vi har lite hårdbeten.
Lite utav mina favoriter också på sommarfisket är Strike Pro Bold. 11 cm. Finns i en farligt massa olika fina färger och för lite grundare fisk i sommartid, Inquisto. Strike Pro Inquisto. Kanonfina biten. Sen har vi de här lådorna där man kan ha lite jigga, olika färger. Här har jag lite Pigster Tail, motoroil, vanliga Pigster. Min absoluta favorit är den, Pigster, motoroil. Lite jig rigs, tungstens offsetkrok, kanoner, kanonfina. Det går i, jag tror att jag har 6 stycken lådor plus det här topplocket. På sidorna har vi lite plats för verktyg. En pjank på varje sida. Vi har ett fack här för lite tänger och klocka och mobil och vad man vill ha. En kanonväska att ha till allt mitt abborrfiske i alla fall. Ja, nu är dagen blivit till ände. Ja, vatten är väldigt trevlig idag. Måste jag säga, ett otroligt fiske med fantastiska abborre. Det har varit bra båt på förmiddagen för efterdagen. Ja, absolut. Det har varit otroligt kul att få testa de nya grejerna. Jag har fiskat ganska mycket idag med Instinct Reloaded, nya spöna. De är ju magiskt fina, kaster som dämoner. Och får inte snacka om de nya beten. Här har vi ju Underspin, som vi har fått ett par riktigt stora fiskar på. Och du står med... Och sen Pig Hula, chatterbait. Som har gett största delen av fisket, ja, måste vi faktiskt säga. Ja, absolut. Den här chatterbait har varit outstanding idag. Otroligt kul. Och det som är ännu mer roligt är att de landar i butikerna nu. Så när den här filmen är ute, där finns de över hela Sverige i alla butikerna. Och givetvis också på sporting.se. Ja. Så jag vill tacka Mange för att få in din fin dag. Och Jonas, Mr. Gandalf, han har ju åkt hem. Men så är det. Tack så mycket och tack till alla ni som har följt oss och in och följer oss på alla sociala medier. Det är både TikTok och Instagram och Facebook och jag ska gitta ska jag vad vill jag. Tack för idag. Tack så mycket. Hej. Hej.